Hej på er! Idag blir digitalisering av ett sånt här. Ett Rocco RC av en tidig modell. Jag fick tag i det här på Tradera nyligen och tänkte att ja, men det här måste jag fixa till. Och det andra är att jag tänkte berätta för er om en produkt som jag har hittat på nätet som jag använt mig väldigt mycket av. Det är ett ersättningskort för det som sitter i Rocco-loken. Med LED-belysning, decoderinterface och alla moderna möjligheter som kondensator och så vidare. Häng med! Hallå och välkomna till mitt krypin. Jag kanske ska säga det på en gång att den här videon vänder sig inte främst till er som har hållit på med modelljärnvägshobbyn i 30 år. Även om jag tror att ni också kanske får ut någonting av det. Utan en av mina intentioner är faktiskt att nå ut till dem som inte har så stora kunskaper. Så att ta den här videon utifrån det perspektivet. Jag kommer att gå igenom en del saker lite väl grundligt. Och jag hoppas att ni andra är okej med det också. Med det sagt, det här projektet ska inte vara svårt för en normal händig person. Du behöver en lödkolv, lödtänd. Du behöver några instrumentskruvmejslar. Du behöver det här kretskortet som vi ska prata mer om strax. Och du behöver en decoder. För den som är osäker på tekniken, eller för den som är nyfiken för all del, så behöver vi titta lite grann på hur Roccos RC är uppbyggt innan vi börjar. Det här är ju en modell som har producerats sedan 1985 ungefär i ett otal varianter. Jag vet faktiskt inte exakt hur många, men jag bedömer att det är 30-35 olika målningar och utseenden som det här loket har producerats med. Plus att de flesta av dem har också getts ut i trerälsmodell, det vill säga förmärklin. Eftersom jag gör allt för er så har jag ju här bullat upp ett representativt urval av Roccos olika tekniksteg. Det kanske finns fler, vad vet jag. Det här är då det äldsta loket och det är det som vi ska uppdatera. Om man tittar på motorn där så kan man se dem. Det sitter små runda piggar ut som då ska komma i kontakt med de här två bläcken som man då klämmer in innanför de här piggarna. Tittar vi på en senare variant. Jag hade tyvärr ingen som var orörd, utan det här är en som jag tidigare har uppdaterat med precis en sån här kretskort som jag ska prata om. Tittar vi på den så har jag monterat med sladdar istället som jag har lött dit direkt. Och anledningen är att det var väldigt svårt att få dit de här kontaktbläcken på det nya kretskortet. Ni ser att de här sitter monterade på ett annat sätt. De ska fjädra in mot motorn i längsled. Så där fuskade jag lite och satte dit sladdar. Här ser man ju tydligt skillnaden på den äldre varianten och den något nyare. En ytterligare variant som finns ska vi titta på också. Här har vi en modernare variant med också en dekoderingång. Det kretskortet ser ut så här. Man känner igen det på att det sitter ett lock där för dekoderingången. En sak som är trevlig med den här varianten är att vikterna är lite annorlunda utformade. Och särskilt positivt blir det på dekodersidan eftersom det faktiskt just får plats en dekoder där. Här sitter det i alla fall krysspår så man slipper fumla så fruktansvärt. Och lyfter vi bort det här, då ser vi ju vad skillnaden är. Det är fjädrar som går emot motsvarande ytor på kretskortet och skapar kontakt den vägen. Mycket smidig lösning tycker jag. Ska vi nu roa oss med att titta på gamla och nya kretskorten så är de ju väldigt olika minst sagt. Den stora skillnaden tycker jag här är ju att det är glödlampor jämfört med framåt- och bakåtriktade lysdioder. Det här ger ju det här gamla omoderna loket plötsligt möjligheten att styra slutljuset oberoende av huvudljusen. Sedan så ser vi att det är en Plux 22-utgång istället för en 8-pinnars som det är på den gamla. Man kan alltså inte använda de här gamla 8-pinnars dekodrarna, det får man hålla i huvudet.
Här kan man alltså se hur kontaktbläcken ska sitta monterade. Och de löder man alltså dit på det här sättet på det nya kortet. Där ska ju bläcken som sagt vara vila mot motorn i längsled. Och så som det nya kretskortet är utformat så upplevde jag att det var väldigt svårt att få det där att sitta på ett bra sätt. Så att då fuskade jag dit med sladdar istället. Helt enkelt. Så här är det tänkt att det ska vara, men jag tycker att det passade inte riktigt på något sätt. Men, ett par kablar som sagt var så löser det där sig. Tittar vi nu på den lite nyare varianten så är ju det här den smidigaste lösningen av dem alla. Här behöver man ju bara använda kontaktpunkterna även på det nya kretskortet. Det är bara sätta dit. Sen kan vi ju ta en titt på det moderna loket och här ser vi ju direkt att det här är ett helt annat djur. Det här är ju inte aktuellt för uppdatering, det har ju redan alla moderniteter som vi kan tänkas vilja ha. Kondensator finns inbyggd för att undvika driftstopp. Dekodern, här finns det gott om plats för att fästa en rätt stor dekoder då. Det sitter en högtalare under och här har vi ju dioderna, sitter ju fram och upp till. Som lyser upp i kåpan. Och om man jämför gamla och nya kåpan så blir det väldigt uppenbart vad konstruktionsskillnaden är. Ljusledarna sitter ju i fram och bak på den här medan de sitter i taket på den gamla kåpan. Och det är ju här det kommer in den här lösningen med lysdioder riktade åt varsitt håll. Jag tycker det är en toppen idé. Nej hörni, nu får det vara slut på teorilektion. Nu börjar vi. Till att börja med behöver vi ha tag i det här kretskortet, utbyteskortet. Och det hittar vi på en österrikisk sida som heter Arnolds modellwebb. Även om jag tycker produkten är fantastiskt bra så måste jag säga att det här är nog en av de sämsta webbshoppar jag någonsin har sett. Jag ska försöka guida er lite grann hur man hittar produkten och så reda ut ett missförstånd som ofta uppstår här när man hittar den. Man kan gå här på produktlistor och så vidare, men det enda man får upp då det är oändliga listor med saker och ting. Det ser ut så här. Och så får man upp en lista som sträcker sig ner i oändlighet med olika produkter. Så enda chansen här egentligen att hitta det här, det är att leta produkten. Jag går på shop. Då ser ni ju här att allting är på tyska dessutom. Och det är inte alla som hanterar det, men lyckligtvis så finns det en engelsk flagga här uppe. Och då kommer allting upp en gång till nedanför, fast på engelska. Nu kommer vi till det trickiga här, för att det jag ska söka efter det är RC2. Och då tänker ju vän av ordning, vadå RC2? Nej, just det. Men det finns en helt logisk förklaring till det här. Killen är österrikare. Och det är det som förklarar varför det står RC2 här. Därför att som ni kanske vet så gick ju RC2. Såldes även i Österrike, nu pratar jag alltså om förebilden och inte modellen. Och fick då namnet ÖBB 1043. Så, när den här killen som är då österrikare pratar om RC, då vet han bara det här med RC2. Men den passar naturligtvis till många fler rockolok än så. Och härifrån tänker jag att ni klarar det själva. Och när kortet väl har kommit hem så ser det ut på det här viset. Lysdioder riktade åt varsitt håll, det har vi redan pratat om, men det är som sagt en utmärkt feature. Kortet har ett Plux 22-interface. Och här sitter då lödytorna för kontaktbläcken. Kontaktbläcken, de monterar man då på det här viset. Eller så. Eller så använder man de här ytorna. Det följer också med en liten instruktion, modell enklare, som täcker grundläggande installation och funktion av kortet. Det finns en lista på CV-inställningar, CV-värden. De gäller för Simo, så har du köpt dekoder av ett annat märke så kanske du får titta i den instruktionen istället. Kretskortets layout framgår ganska tydligt. Det beskrivs också flera olika varianter att montera kondensatorer på kortet. Dels finns det lödöar som är direkt anpassade för Simo-dekoderns funktioner för kondningar. Har du dekoder av annat märke så finns det alternativa monteringsmetoder.
Det framgår också att kortet är kompatibelt med Plux 12, Plux 16 och Plux 22. Och som synes så passade jag på att beställa flera kort när jag ändå höll på. En dekoder behöver du också, och som jag redan har sagt så stödjer ju kortet Plux Interface, och det betyder ju att du är en sån dekoder du ska ha. Plux 12, 16 eller 22. Vilket fabrikat du väljer, det är ju helt upp till dig. Möjligheten ges ju att köpa en SIMO-dekoder med kortet, och det är väl inget dåligt val. Du kan ju också köpa en SIMO-dekoder separat, eller du kan köpa av något annat fabrikat. Personligen föredrar jag ESUS-dekodrar, men det är en personlig preferens. Den här gången köpte jag en dekoder utan ljud, men det går naturligtvis att beställa en med ljud också. Man knäpper löst kåpan på enklast möjliga sätt. In med fingrarna under och dra försiktigt isär åt sidorna. Håll ett par fingrar under så att inte chassit ramlar ner okontrollerat på bänken eller på golvet eller vad ni nu har under. Och här har vi en relik från när de fortfarande tillverkade takströmavtagare som fungerade på loken. Glödlamporna kan vi ta reda på. De kan vara bra att ha. Peta loss sladdarna så att de inte är i vägen. Ta bort vikterna. Sen är det bara att sätta igång och skruva. Vanliga spårskruv, det är väldigt ovant, slinter mycket. Så där. Och så ett slags fäste som motorn sitter fast i, gjort av metall. Det låg en slags pappskiva däremellan också som isolerar från kretskortet. Här kan man då se kontaktbläcken och motorns pinnar då som ska gå emot de här kontaktbläcken. Sladdarna till kretskortet är ju från strömupptagningen. Vi tar och löder bort dem. Jag ber om ursäkt för mina stora händer som är i vägen. Jag skulle naturligtvis ha sagt det från början, men jag säger det nu istället medan ni sitter och tittar på en tråkig lödning. Naturligtvis behöver man ju serva det här loket, alltså smörja det, byta slirskydd, kolla så att det fungerar innan man sätter igång och digitaliserar det. Annars kan man ju få en obehaglig överraskning efteråt. Sen vet ni ju att när man håller på med lödning ska man ju se till att ha god ventilation. Det här loket är så pass gammalt så jag kan garantera att det inte är blyfritt lödtenn som man har använt. Ja, det här kan man ju spara till bättre tider, eller om någon mot förmodan skulle vilja återställa det här loket en dag. Då tar vi och löder fast kontaktbläcken. Här gäller det ju att jobba väldigt fort, för det sitter små fina komponenter på kortet och de tål inte att man ligger och värmer jättelänge. Så lödvatten använder jag och hög temperatur på lödgolven. Ja, det är flussmedel i tråden redan, men jag tycker ändå om att tillföra lödvatten. Så rinner det ut snyggt och fint och går väldigt fort. På baksidan så ser vi ju att det ligger mycket små och fina komponenter i närheten som man får hålla undan för. Och som sagt var, jobba fort! När vi jämför med det gamla kretskortet så ser vi att de här kontaktbläcken är för långa. Så jag klipper helt enkelt av dem en bit så att de motsvarar ungefär längden från de gamla. Det är dags för dekodern. Då ser vi att det saknas en pinne på dekoderkontakten och det finns en pluggat hål i kretskortet som ska motsvara den pinnen. Då är det bara att ta och trycka dit dekodern. Det här är som sagt var en Plux 16-dekoder. En Plux 22 fyller hela kontakten så att den känns lite naturligare att passa in. Det här är verkligen en ysse-vysse pytte-dekoder. Då kör vi gamla elektrikerknepet här. Istället för pappskivan så monterar jag gammal klassisk eltejp. Det har suttit i så många 220 volts och 230 volts elskåp så att det gör nog inget om det sitter i ett 20 volts modelltågslokomotiv. Och så
sätter vi kretskortet på plats och de små kontaktbläcken monterar jag innanför motorns pinnar. Jag vet inte hur väl det syns. Vi skruvar fast. Akta med spårskruvarna, det slinter. Så här fint blir det när det sitter i loket. Och så löder vi fast strömupptagningen på kretskortet. Det är samma sak som gäller här, att jobba snabbt. Förtänna gärna trådarna och lödöarna på kortet innan. Så är det bara att lägga på dem sen. Så sätter vi dit vikten i ena änden. Lägger kablarna till rätta. I andra änden på loket så sitter ju tyvärr dekodern i vägen för att vi ska kunna montera dit vikten igen. Det går ju förstås så att fräsa ur den här vikten lite grann, eller ta med drämmen eller fila eller vilket verktyg du nu har till ditt förfogande. Men det här loket är rätt tungt, så vill du inte göra någon åverkan så går det faktiskt att vara utan den här vikten. Och här har vi då slutresultatet på testbädden. Lyser på. Och som ni ser så kan man styra slutljuset oberoende av ljuset, vilket jag tycker är en enorm fördel. Man ser också att det här loket har en väldigt störande egenskap, och det är att det blir en genomlysning in i förarhytten av lamporna, eftersom ljusledarna inuti loket inte är avskärmade ordentligt. Så att det är det ena fixet jag ska göra med det här loket sen. Och det andra fixet är att jag ska fräsa ur vikten. Men det tar jag inte upp i den här videon, utan det är ett projekt som jag har sparat till mig själv lite senare. Det var allt jag hade för idag. Jag ska ge er en liten teaser till nästa gång, och det är nämligen så här att jag tänkte fortsätta med de här nybörjade digitaliseringarna, och då frågas det väldigt mycket om de här. Hur digitaliserar man ett Lima? Och det är ju den enklaste sak i världen, så det kommer jag att ta upp i en kommande video. Om ni gillade det här och vill motivera mig att fortsätta göra videos, prenumerera gärna på kanalen och ge en tumme upp. Kör försiktigt! Hej då!